Måns Zelmerlöw, underbart. I stormen. Och du trotsade vädret också. Imponerande. Tack. Välkommen hit. Tack snälla. Vi bjuder inte på det bästa vädret. Nej, inte men riktigt. Den bästa musiken. Nej, det är väldigt trevligt att vara i Malmö. Ja, trevligt att ha dig här. Och du, den här texten är en text till dig själv. Ja. Som bland annat som 11-åring. Ja, men precis. Det är ett brev till mig själv som, eller, som ung och genom olika åldrar. Så, som 11-åring när jag hade tufft med vänner i skolan. Och sen så, som 13-åring lite identitetskris. Och sen som 15-åring, då var det första tjejbekymren. Och sen som 21-åring, då hade jag precis slagit igenom. Och så försöker jag berätta för mig själv att nu ska du jobba vidare. Nu kan du inte bara slappna av här. Vad var det som hände där då i 11-årsåldern i skolan? Ja, men jag kom från att vara en rätt så central del av ett killgäng, ett kompisgäng. Och så kom det in någon i klassen och tog över det gänget. Och då var jag den som fick lämna och blev utfrusen. Och, så jag gick från att liksom kommit hem med kompisarna varje eftermiddag och så till att sitta helt ensam hemma. Det var rätt så tufft faktiskt. Och vad hade du behövt höra då? Ja, men då hade jag behövt höra att det kommer bli bra såklart. Och det är klart att mina föräldrar sa det. Men jag tror jag hade bara behövt höra det ännu mer, tror jag. Och det blev det ju sen. Men det var, jag hade behövt höra att det kommer bli bra och att du ska fortsätta tro på dig själv. Och fortsätta gå på den här vägen. För det... Tror du att, du hade lyssnat på en vuxen Måns som hade sagt det? Nej, jag vet inte. Jo, men kanske ändå. Mm. En 30-årig Måns tror jag ändå. Sådär. Föräldrarna var lite för gamla för att man skulle tro på dem. Nu har du ju barn själv. Yes. Som också är på väg in i skolan och så vidare. Eller så småningom i alla fall. Ja. Hur känner du inför det då? Att de kommer mötas av en sån här verklighet? Jo, nej men jag känner väl att det man jag inser redan att det är rätt tufft att vara barn. Det är rätt hårt att vara barn. Vår äldsta då, min bonusson Archie, de börjar i skolan när de är 4 i England. Och har redan liksom fått utstå lite av det i alla fall. Det här liksom, hur hårt det kan vara och ingen vill leka med mig nu och så. Men då försöker jag vara en bra förälder och jag lär mig varje dag. Ja. Ditt senaste album är ju ganska självutlämnande, får man säga. Om man tittar på låtarna då, så One till exempel, tolkar jag som att det handlar om hur mycket vad vännerna tycker att du och din fru bråkar ganska mycket. Ja, absolut. Ja. Jo, men det är väldigt personligt. Och Mirror handlar kanske om att hon är lite för självkritisk. Ja. Din fru Cara då, vad tyckte hon egentligen om när hon såg texterna som du hade börjat skriva? Hon tycker väldigt, väldigt bra om det. Jag skulle säga att hon är min största kritiker när det kommer till texter. Hon vill verkligen att de ska vara personliga. Så jag hade rätt så stora förväntningar på mig när jag skulle börja skriva den här plattan. Men hon var väldigt, väldigt glad i de här texterna faktiskt. Och även om de är lite utlämnande och det handlar om att vi bråkar. De handlar ju fortfarande i slutändan om att men vi har någonting som vi kan bråka hur mycket som helst. Men vi är bäst. Men du tvekade inte över hur självutlämnande ska jag vara? Nej, jag tänker ju att det är roligare att vara självutlämnande i låttexter än att vara det i intervjuer. men det är liksom, jag tänker att folk får tolka de här texterna lite som de gör och eller hur som helst. Men jag vet ju var vi står, så jag känner mig rätt så trygg i vad vi har. Tareq, du har ju också lämnat ut ganska mycket av dig själv genom den här matresan som du gjorde. Och du har också berättat om den ganska tuffa uppväxt som du hade i skolgång och så vidare. Kände du, har du tvekat någon gång hur mycket du ska berätta liksom offentligt? Ja, men jag är väl lite av den åsikten att det enda jag har att bjuda på det är mig själv. Och när det gäller just de här bitarna när man är liten, när man är ung och man går i skolan och man har de här tuffa perioderna, då hade jag önskat vid den tiden att någon annan hade delat med sig av det. För att nu är jag 50 plus och jag kan liksom blicka tillbaka på den tiden och titta. Men när jag befann mig precis mitt i det så var det som att hela världen upptogs av just precis det. Och precis som du sa, när föräldrarna säger någonting, de säger ju alltid någonting, så de lyssnar man ungefär sådär mycket på. Ja, man hade behövt någon annan, någon utifrån. Någon som kanske hade tagit sig igenom det, som var på någon man kunde relatera till. Och säga, aha, du gick igenom det och du klarar dig. Så därför har jag tyckt att
inte bara berättar jag om det med glädje, det är också min plikt att göra det. För jag vet att det finns så många där som går igenom för mycket skit varenda dag, som behöver höra det. När du har pratat om det här då, har du fått positiva reaktioner? Absolut, visst har jag gjort det. Det är ju fortfarande så att när man har gått igenom en sån period, och jag vet inte hur det är för dig, men om jag går in på en skolgård idag som är full av högstadieelever, så känner jag ju direkt den stressen och paniken som jag kände då när jag gick i skolan. Det sitter ju kvar i en. Mm. Och man måste bara förstå att det där tar slut. Ja. En vacker dag så tar den slut. Man byter skola, man kommer till en ny miljö, man hittar sin plats. Ja. Och där ska man börja växa. Det är svårt. Det är inte dig det är fel på. Nej. Känner du igen det där, Måns? Ja. Med att komma in på skolgården och känna... Ja, absolut. Det finns liksom valda platser på skolgården. Det finns så på vägen till gympasalen, i omklädningsrummet. Mm. Sådana platser där det kan knyta sig i magen. Men nej, jag hade ju en väldigt lycklig skolgång också. Så jag, det är mycket av det jag kommer ihåg också. Mm. Du blev förälder för 2 år sedan. Tack, du har varit förälder några år till. Vi befinner oss mitt i livet och det gäller att balansera familjen mot jobbet. Hur funkar det för er, tycker ni? Just nu är det väldigt lätt. Nu är det lätt. Jag har inget jobb, så nu är det bara familj. Ja. Nej, men jag, för mig så är det väldigt... Var det svårt i början att hitta den dynamiken? Att hitta... framförallt i och med att vi bor i England och jag jobbar väldigt mycket i Sverige. Så var det svårt. Och jag har alltid haft svårt för att säga nej till jobb också. Mm. Men det insåg jag att jag behövde göra. Och nu tycker jag verkligen att vi har hittat det. Innan, pre-corona. Under corona så var det ju lockdown. Så då var det ju, vilket har varit jättepositivt för familjen, skulle jag säga. Och för relationen med mina barn. Även om den var stark innan så är den ännu starkare nu. Din bror Safa, han kritiserade ju dig bland annat för att du jobbar, sa han i tv-serien. Vad tänkte du då? Jo, men det så är det ju. Jag jobbar. Jag tror det sitter in liksom gjutet i mig sedan liten att min mamma, hon jobbade något så fruktansvärt hårt för att se till att jag och min bror hade kläder på kroppen och mat på bordet. Hon hade ju ingen utbildning när mina föräldrar skilde sig. Så hon höll 5 jobb. Och har alltid slitit liksom för att få ihop det. Och någonstans i mina unga tonår så sa jag att när jag blir stor, då ska jag se till att vi har det ekonomiskt tryggt så att vi inte behöver hamna där. Och det där har blivit ett mantra för mig, tror jag, som fortfarande än idag bara sitter i. Att jag kan inte säga nej till arbete. Det sitter så rotat i mig att säga någon, du, vi har ett arbete här borta. Så ja, jag kan. Jag är på det. Absolut. Men vad säger familjen då? Det innebär ju att du inte är hemma lika mycket då. Det gör det verkligen. De har nog fått dra det korta strået så många gånger. På sätt och vis har det ju varit så att när Ellen var liten så jobbade jag väldigt mycket natt. Och tack och lov så var hon ett barn som sov på natten. Så jag kunde vara med henne på morgnarna och dagarna när hon var vaken. Så jag missade en del, absolut, visst gjorde jag det. Men jag såg ju henne varje dag. Vi var väldigt, väldigt tajta. Det är vi fortfarande, tack lov. Hon är ju världens finaste. Men det är väl, får jag säga, det är väl min sån... Det är mitt ok att bära. Jag har jobbat för mycket. Jag tror jag kommer också känna i perioder, det kommer nog alltid vara så att det är för mycket jobb i perioder. Det kommer vara turnéer och så där jag är borta alldeles för länge. Men, om många av dina jobb är i Sverige också. Ja, precis. Men familjen har än så länge kunnat följa med på rätt så mycket, så det är bra. Mm. En av dina låtar är ju också till din son. Ja. Mm. Vad ville du säga till honom? Jobba inte så mycket. Jobba inte så mycket, Albert. Nej, men den heter Grow Up To Be You och den är en direkt låt skriven till honom och som handlar väldigt mycket om att han får bli precis vad han vill. Han behöver inte känna någon form av press att gå i mina fotspår eller att bli framgångsrik, utan bara han gör det han vill. Och han kommer gå på alla de här minorna som vi alla går på under livet. Men det är, återigen, det är okej. Det är sånt som händer och vi kommer finnas där vid din sida när du gör det. Tusen tack för samtalet, Måns Zelmerlöw och Tareq Taylor. Tack.